Och nu så har det blivit dags att presentera morgonens sommargäst. Nour El Refai har gjort sig känd för att våga tycka och tänka, inte minst när det gäller frågor kring sexualitet och könsnormer. Hon växte upp i Lund med mamma och tre bröder och fick sitt genombrott med humorprogrammet Rai Rai. 2008 var hon reporter i Melodifestivalen, 2014 en av programledarna. Nour har även medverkat i ett antal teateruppsättningar, här som lillebror i Karlsson på taket på Göteborgs stadsteater. I höst ser vi henne som ny panelmedlem i tv-programmet Parlamentet, men redan i sommar kan vi roas eller oroas av hennes skarpa komik och humor i Sunny Stand-up. Jag vill få lov att säga då varmt välkommen hit till Nour. God morgon. God morgon. Hur är läget idag? Jo, men det är bra. Det är så lustigt att se så här bilder på sig själv när man är 19 år. Som fortfarande är aktuella på något sätt. Ja, hur känns det? Jag ser de bilderna. Nej, men det är bara att man vill säga, vad fan, den där bilden, måste den finnas? Men det, ja. De gör ju det. De gör ju det. De försvinner ju aldrig. Du är vår sommargäst och du fick ju börja här nu för en liten stund som är att plocka ut ett smultronställe. Mm. Vi hamnade någonstans söderut. Vart var det vi hamnade? I Skåne hamnade vi. I Hurva i Skåne. Jag fick flytta lite på Robin Paulsson där, för han hade liksom tagit halva Skåne där, kände jag. Men, han är jobbig, han alltid på. Precis. Vad är det som är så speciellt där då? Nej, men där bor min styvpappa i Hurva. Så att jag har liksom hängt där sedan jag var 10 år i hans trädgård, och det är väldigt mysigt där. Är det där du samlar energi? Ja, men det kan man väl säga. Det blir ju när jag åker tillbaka till Skåne att det är mest där jag är liksom. Mm. Sen är ju inte Hurva liksom ett sånt ställe som man kanske liksom hänger på annars, utan alltså där bor 300 personer liksom, och det finns ingen affär och... Man har bra koll på folket. Ja. Många förknippar dig då med stand-up, får man säga. Men du höll dig ifrån det rätt länge. Men nu i sommar så är det stand-up igen som gäller. Ja, nej men precis. Jag började och höll på 1,5 år ungefär. Liksom började ganska sent i min karriär ändå med stand-up. Och sen tyckte jag att det var för läskigt helt enkelt. Så jag slutade i 2,5 år i alla fall. För läskigt då? Ja, men det är ju läskigt att göra stand-up. Det är liksom otäckt. På vilket sätt då? Utveckla. Det är läskigt. Ja, men tänka själv att stå där och dra skämt. Liksom. Så här, det är ganska naket och ganska, man har liksom inget att skydda sig bakom. Jag skulle aldrig göra det, men nej, det gjorde exakt. Du väldigt bra. Så att, därför man blir förvånad. Så. Ja, nej, men jag började igen för att jag började tycka att det var kul helt enkelt. Och jag tyckte inte det då, de åren jag slutade, för att jag blev för nervös. Jag blev liksom helt orimligt nervös. Mm. Jag fick scenskräck. Och då ska man inte hålla på. Men var det svårt att komma till den insikten att du inte skulle hålla på? Nej, alltså jag kom väldigt fort fram till den. Sen var alla andra, liksom, mina kollegor sa bara, men du måste och sluta inte nu. Och alla tjejer slutar och liksom, så här är det. Och så tänkte jag bara så här för mig själv, vadå, om det är så här, då vill jag verkligen inte hålla på. Och jag tror inte att de fattade hur pass nervös jag var. För nu är jag ju nervös, men jag är ju liksom på en rimlig nivå. Jag är så här, ska ändå uppträda inför massa människor, det är klart man blir nervös. Mm. Men då var jag så pass nervös att jag liksom ville att någon skulle skjuta mig i benet så att jag skulle slippa. Är det tuffare för tjejer, tror du, inom den här branschen? Ja, så det har blivit bättre, men det är förstås tuffare eftersom vi är så vana, vi har skrattat åt killar. Så att det är lite mer ovant. Alltså, vi har inte heller liksom fått lära oss alla referensramar som tjejer har. Mm. Som vi har fått lära oss killars referensramar. Så att det är sånt som tar lite tid. Liksom. Men publiken utvecklas ju. Så att det blir bättre och bättre. Och sen har ju då publiken får ju utvecklas på så tillvida att man får se nya sidor av dig hela tiden. Till exempel, vi såg dig i det här 7:30 hos stjärnorna. Mm. Och jag har förstått att du verkligen gillar att laga mat. Är det så? Jag älskar verkligen att laga mat. Ja, jag gillar att äta mat också. Jag gillar allt med mat. Jag gillar att handla mat till och med. Och att stoppa in maten i mitt kylskåp. Men har du alltid varit intresserad av att laga mat och så? Nej, inte när jag var liten eller så tonåring. Då var jag ganska lat. Liksom. Då var det mycket mackor och så. Men när jag liksom hade råd att utveckla det, när jag började tjäna egna pengar, då gick det ju liksom att faktiskt ha ett intresse. Det är svårt att ha en hobby om det inte finns några pengar till det. Mm. Hur menar du då? Hur har uppväxten varit? Nej, men liksom, jag har vuxit upp med en ensamstående mamma och hon har liksom haft 4 barn och det var
det var inte så mycket liksom så här, varken tid eller pengar till att hålla på liksom och så här, utveckla något matintresse. Mm. Utan det var så här, ta en pirog i frysen. Liksom. Och det var mycket så här, slagsmål om när det handlades. Om pirogen. Vem som skulle få. Mm. Ja, om pirogen, ja, precis. Men ja, när jag satt och inte så här, sitta ner klockan 8 och äta. Liksom. Mm. Det har inte funnits såna. Du sa själv att det var en hobby nu. Hur utvecklar man en sån här mathobby? Jag gillar att laga mat, men gör det inte särskilt bra, kan jag säga. Nej, men det kan ju fortfarande vara en hobby. Alltså, jag tror inte, jag har någon idé om att så här, jag gillar ju att laga mat, men ibland är det så här riktiga proffs. Alltså, det gick ju inte så bra för mig i den här 7:30 hos mig, eller 8 hos Bernon, eller vad det hette. Så att vi får skylla på deltagarna som var med. Det var de som inte hade någon smaklökar. Ja, Steffo, han var ju inte jättenådig. Men jag tycker fortfarande att det är roligt. Du är sommargäst, då får man ju en sån här fråga som vi tänkte vi skulle ställa dig. Så känner du dig så här somrig? Är du en sån här sommartjej? Nej, jag är ingen sommarperson. Det är jag inte. Alltså jag fattar inte det där, för jag är ändå arab. Liksom. Jag tänker någonstans att jag borde tåla så här sol och vara en sommarperson. Men jag är liksom inte gjord för sommaren. Jag tycker inte att jag passar in i så här bilden av sommar. Liksom. Jag bara, det är något fel. Nej, men som man skulle se det som att det går liksom som ett åskmoln över mig hela tiden, vart jag än går. Liksom. Lite så är känslan. Att det är så här, det är långbord och alla är så här glada. Och så är jag liksom lite obekväm hela tiden. Gillar du att bada då? Jag älskar att bada, men när det har blivit mörkt och ingen är där. Då tycker jag att det är helt festligt. Men inte det där när det liksom är tryckt på stranden med massa folk. Och liksom. Nej, men då går jag inte dit. Vad ska du göra i sommar då? Jag ska jobba hela sommaren. Ja, då är det ganska lätt att ligga lågt när det gäller sommaren. Och mycket stand-up, det är vi tacksamma för.